Varför blir det inte ett generellt besöksförbud, som förra gången? Ja, Det blev ju väldigt omdiskuterat. Det fick väldigt negativa effekter för väldigt många gamla. Många dementa förstod ju inte ens varför deras anhöriga plötsligt uteblev från ena dagen till nästa, och var borta i sex månader. Så att, eh, Till slut så växte ju protesterna så mycket så att det här förbudet hävdes. och Nu menar då regeringen att eh, kunskaperna i äldreomsorgen har blivit så mycket bättre när det gäller att hantera smittan, så att då inför man den här betydligt mildare varianten. Och vad händer med någon som eventuellt bryter mot ett förbud? Ja, vi frågade Hallengren om detta, men hon vill då inte prata om bestraffning utan hon säger bara som vi hörde att personalen får rätt att helt enkelt låsa dörrarna. Hon hade heller inte hört talas om några överträdelser under det nationella förbudet. Men faktum är att det finns i alla fall en dom det är en äldre kvinna i 60-årsåldern som dömdes för olaga intrång. fick 1 500 kr i böter för att hon i ren förtvivlan då hade tagit sig in till sin gamla döva och icke svensktalande mamma. Så att Där fanns det ingen pardon. Det finns ju en diskussion om det juridiskt möjliga i att förbjuda besök hos äldre. Hur resonerar man där? Ja, det är ju så att En lägenhet i ett äldreboende det är ju ens egen bostad. Man betalar hyran. Det är självklart rimligt att ifrågasätta lagligheten i att förbjuda människor att ta emot anhöriga eller andra gäster i sitt eget hem. Enligt vissa jurister så är det då bara regeringen som får utfärda den här typen av besöksförbud. Och nu delegerar man då den rättigheten till Folkhälsomyndigheten men uppenbart med förhoppningen att det ska behöva tillämpas så lite som det är möjligt. Mm.